Berätta om vad du tycker om att nämnas i samma andetag som högaktuell. Vad tänker du då? Höggravid, tänker jag då. Ja, men det är så komiskt liksom. Jag har jobbat hela tiden i 10 år, så jag har varit aktuell hela tiden för mig själv ju. Men nu har man kommit in i det där liksom, det är som att man har varit i, man jobbar som skådespelare, så kan man jobba 10 år i Gävle och så kommer man till Stockholm och det är folk så här: va? Vad har du gjort? Har du gått ut skolan precis? Nej, jag har jobbat i 7 år i Gävle, men det är ingen som vet. Och så kommer man till Stockholm och plötsligt så vet folk lite grann. Jaha, hon finns här i Stockholm. Hon har jobbat med teater. Och sen så kommer man in i den här media. Liksom man har varit på tv och man är med i en film. Då är man liksom, det är ett nytt rum man kommer in i. Där det är så här, vem är du? Vad har du gjort? Lika förvånade liksom. Fast man har jobbat jättelänge. Jag kommer från Småland. Jag är uppväxt utanför Växjö. Först bodde jag i Växjö också. Och jag började med teater för att jag fick välja mellan 2 aktiviteter när vi flyttade ut på landet då, till min farfars gård. Och då valde jag barnteater. Och det var så där, det var så roligt liksom, för man fick vara högljudd och arg och ledsen och låta och skratta. Alltså allt det där man inte fick vara som liten flicka. Sen så har jag gått teaterhögskolan i Stockholm. Och sen har jag jobbat i Gävle på Folkteatern där i 7 år. Och så nu har jag kommit till Stockholm och varit här kanske i 2-2,5 år någonting. Och jobbat lite på olika ställen. Jag har varit på backstage och gjorde en Sofia Fredén-pjäs. Och jag har varit på Orionteatern och gjort Oxanden ropa som Henning Mankell skrev. Och Peter Oskarsson regisserade. Och sen har vi gjort den här Cabaret Kitty då, som vi ska åka med Riksteatern, som vi skrev själva då, jag och två av mina vänner. Det som är roligt är att säga sig själv, så att säga. För att man, om man är med i pjäser så berättar man ju andras berättelser. Och det är underbart att gå och undersöka en ny värld eller liksom sådär. Men det är också kul att någon gång säga, jag tänker så här, eller den här människan är jag, eller Så här tittar jag på livet liksom. Och så också att man kan göra någonting själv, att man inte behöver, för det är väldigt hårt i Stockholm också att få jobb och sådär, så att man har en egen verkstad liksom, där man själv pågår. Grabben i graven bredvid, det är en filmatisering av Katarina Mazettis roman Grabben i graven bredvid, och det är Kjell Sundvall som regisserar filmen. Och Sara Helt har skrivit manus, och det är en kärlekshistoria mellan en bonde och en bibliotekarie. Och jag är då bibliotekarien och Micke Nyqvist är bonden. Imar Herman som rollsatte filmen, han var och tittade på Cabaret Kitty. Och därför fick vi alla 3 provfilma och alla 3 fick vara med. Men jag var ju skitnervös liksom. Jag gick upp klockan 6 varje morgon, så var jag uppe och gick liksom Gyltsudden runt i Luleå, så här, en halvtimmes promenad, sen var det frukost. Och sen var jag så jävla spidad på morgonen, bara tick, pratade hela tiden. Och sen varje kväll så recenserade jag mig, vad jag hade gjort. Och fan kunde jag göra så? Gud, jag är helt dum i huvudet, och varför? Och jag skulle gjort så där och liksom, jag hade 1000 åsikter om jag. Och det är ju bra när man gör teater. Därför att om man gör en scen och så tänker man så, nej men det ska vara mer så här liksom. Då kan man ändra det till dagen efter. Men film, då är det kört. Då är det liksom bevarat för all evighet. Att så här gjorde Elsa Karlsson. Och nu var det så bara. Alltså jag känner att jag kommer fortsätta skriva. Det kommer jag göra. Och så vill jag göra teater och så vill jag göra film. Och tv. Alltså jag känner inte, det finns ingenting jag vill avstå ifrån. Sen vill jag också göra kanske mer med min musik. I och med att jag skriver musik också, så kanske ett eget musikprogram eller något sånt där. En egen kabaré eller sådär. Men om 10 år, det är ju jättelångt bort. Jag kanske har slutat med teater och bor på Hawaii eller någonting, jag vet inte.